Såra, fyra, håll, fyra final, så är det att vi fyra följer. Väl att komma till Mentner och sy Fåglafärre. Vi färrar nu igång vid finalerna och i tvåmanslag som mannen. Vi kommer så att sucha två för som vi långt har sett för här i kursen diste och jag vill påstå att Bergpörn i Uraska och vi vinner sen dist. Bergpörn vann 5-4. Vi en mycket sättare och jag har nu finns en ny man och Lina var här. Oni Årsting som har spalt. En är det dist nu där men inte mer skån här. Välkommen med. Hej. Vi får Satna Berg och Jan Erik. Ja, vad säger du nu? Vad väntar du på sjus ner? Jag vill säga att först i Per var favoriter att komma i finalen. Nu är det Berger. Vad säger du nu? Ja, jag hade det här är kört att ta om på fotboll så att och jag snäpp alltså det var för dubbelkappingar och så ni har spelat på det har ställt sig väl men tar har ju raskat det alltid. Semifinalen, första semifinalen har har spelat väl och tagit så att stå an så har hans spelat på det där bättre där. Helt säkert. Ja. Och ta stå, det var ju nu så sätter bara on halvfinalen. Ja, för det blev ordentligt spännande. Det blev ordentligt spännande, ja. Kanske inte det öliga goda spel i kvargrunden någon. Nej, jag hade inte att Amerika ordentliga. Nej. Kanske här det han som är stabilast. Christian och vi snackar om den långt ut det här det var han med som ska från Mor till det och gör det månen till det ganska. Det blev vi att få trip. Han kallade alla tröna och först är Jan spalt upp till hälften och våra bästa det och han sa även han var alltså går ta just så är allt det var fullt förtjänt att han tog det absolut. Och det kan bli något spännande. Ja, det kan det avgörs. Det kan det avgörs. Ja, det var att finna en favorit i hinbaum. Ja, det var det. Det är pura samling. Jag vill säga det var ju. Ja, då är det kanske lyckas så spännande för alla det som jag vet här Johans Ivan var isen i kvart halvfinalen i Fjörgårdsjärn. Var hit per i isen där i första halvfinalen och tappade Berg och nu har det Berg vunnit. Akkurat, det var så ju. Så det heter tar chanser. Ja, det är absolut tar chanser. Helt säkert. Och nu ner alltså ett av hinner bara på och tar skulle spela singlefinal ja. Nämligen. Här ser det här var. Ja. Här är det roller. Ja. Så här ser fyra män här var inte annat också men ända distant. Här har vi känt det att hon har hört nu som alla hade ju Johan ganska. Och hinner bara som ska spela 18 och helt känna ända distant. Nämligen. Kanske det var ja. Finalerna på. Vi räknar vi bättre för båda när man kommer sen där. Helt säkert. Utkvälter till då. Ja, utkvälter vad det där är. Kanske för. Ja. För ankran det har förlång jobb ja. Men man släpper kanske bort från alla det är kanske det bättre. Jag sätter jag ankrar sen men man är alla nu här man har ju därst man är här man kastar och man försöker hans Ivan vi och i fyra racing och nice och arrangerar samstånd så kan vara stora center men men hiven tar låta oss spalta så. Nu släpper vi så gångt. Hans Ivan nu här tar lägga ut. Det hans Ivan där är uppsätter på det. Ja, i visst det unga låt du vet han är. Jag hoppas vi får bräcka en dist här. Vi får nejvarna en dist som ändar 6-0 annan vägen något där. Medan det vi spelar bästa av Edlund nu. Det var spalt bästa nu till mannen ner till. Akkurat ja. Det kan bli drutt men det kan nästan gänga kött så där räcker väl. Ja, det kan ta ordentligt gott ja. Då spelade Udi Aita och inte nej, det är inte någon paus i. Nej, för nästan. Det är det inte. Som vi så jag är man helt professionell och är nej. Vi har fjärde kurs rätt och en paus och för att rum och reklamer och musik och nej, vi spelar ett Udi. Ja, det är point. Det klarar man väl. Ja. Och ta det är double så är det
Så kastar man fjärde kvar. Ja, så det tar långt i mitten. Ja. Alltså jag Det vill inte var gå. väldigt koncentrera sig alltid. Nej. Så jag vill inte omgång. Han finns ju trust samman 6 poäng alltid nu men. Ja. Berger är där. Snackar vi om Johan ta Berger och Jan Erik Spalda Berger hur skift på där alltid tvärför vi vet och tar standard lika. Skrått John nu tar kameran. Det har gått så ett ord John för han rakte väl. Ja, jag snackar Berger Fly för när jag har ju knar han har nämligen arbetat näck på att jag sätta på där. Ja. Jag hade hette så bättre John. Ja, det stannar inte lika skrått som där har gjort för. Det ser ja, och hoppa ur. så läs rakte nyra jatten faktiskt. Här är långt kom något goal score här så Ja, det ja. ser fint ut. Det är allt. Det är helt alltså på landet så bara man brukar nu. Där öliga näck var översin där som man brukar göra något, ja. Så nog stottla så tjän. Hur näck det kan avska. Hur näck man faktiskt kan skifta och variera. Ja. Det Jag vill sagt jag själv har blivit förvirrad av skift. Nu jag vet han går så skift tvärför men om man skiftar väck där det vet det switch. Nej, det vet jag inte Men bara skapa på den. Nere i kvar. Nu närkas vi tullen som kunde lucka sig i första set någon så nu får vi det så tjän. Jan Erik när Berger släpper fram till 2-4. Det ska Berger göra 2-4 för han efter trippel 12. Jag vet inte vad han där för. Nej, han får hanta vi. Det var nog sin full rush. 2 dobb 16 ja. 1 dobb 16 tror jag. Nej, det får så ju. Jo, han är 2-1 nu. Ja, det visste själv vad han är efter. Det var nog inte min inte. Inte akkurat det som han har. Här Magdalena Fors. Han får nu Jan och så Ja. då betalar vi upp ner. 5 och så ja. För så tror jag talar. Det är inte optimalt där. För han nog. Där och kniv. Ja, dubbelt nu så är han här. Ja. Ja, Hala är sin på det. Jag vet inte så där. Ja, nej, tror jag på det dubbelt. Kan se väl det. Det klarar han. Här ser man ner. Ja. Nej, här ser man för länge väck. Här så på. Ja, för spänt och långt på första sättet ganska. Jag räknar vi på på det öliga. Spänt. Sen Sen lägg på spel. Jag vet inte vad jag miste på den där allt. Jag var ska rakt i 13 eller också. Så har jag kört helt. Hon för långt väck. Oj. Jag vet inte, det ser ut som när det var uppe. Det är inte när vi dobblar. Det är inte ovanligt igen. Första Här är dubbel 6 är det chanser inte där som den där låter att det hade bestämt det. 11 och 6 då. Ja. Han var där. Han var där. Jag hade alltså tar distans med oss här som här spalter där. Oj, det är trycker då. Ja. Särskilt han så igen dubbel touch. Jag vet inte det så för han lockar eller kvar för touchar. Ja. På dubbel touch mot dock. Det var väldigt gott. Ja, han lockar ju väl med tycker ni hela tiden. Ja. Och bäj skorar lockar. Och lägger här stod där ja. Han kan gå igen. Men här är en sort tempo som bara kör. Det är sort. En maskin. Ja. Han kör bara. Han kommer han alltid när man säger att man helst hvis man renner så ska man renna längt här och bara vara igång då till det är ganska även där. Akkurat. Han får helt inte köpa flakar. Nej, han får inte köpa flakar, nej. Han kör bara. Spela bara. Ja, han är inte så avskar och omstånd. Nej, han ringer att läsa av Ja, när man spelar det är han mot nämligen. att man ofta man spelar mot och så ser man om vi kommer det. Ja, det ser man har som person och det ser man inte in. Här Det är ganska gott vapen här va. absolut. Vad blev vi trippel? Minns mig om en gamla dagslighet. Alve. Ja. Han var akkurat han var. Ja. Så det tar för att spela på. Ja. Och då är att halva han kör bara. Ja. Kämpa liksom där. Ja. Men bottengrund öliga så. Ja, och det ska ta för till skivna ja. Men ringer och man han är så lätt lite och kan kämpa och man kan spela man kan nog så kötta fänkar igen. Slutra igen och så är man det är ju alltid klart ja. Så då för fokus jag som och inte som det är stor mån ja. Det hade jag.
Men tar förra störst detta sagt ger att hur. Ja. Han fick 140 här, han gör det alla mån i sätten så här ut till. Det kan lukas. Jag vet inte om vi vant att det här med nu, men det blir till. Nu färd alltså inte. Nej, det ska ta kräver så trippel för första på innan men. Ja, kräver tvär trippel. Det var kanske inte. Men han spelar nej, det var inte stoppar men jag har alltid kommer ner i runt 20 så på allt helt. Det ska bara en trippel. Ja. Det passar. Här. Där som är hacken till att det är monor här. Som vi ser man helst kommer ner i 100 men det ska stadigt ha en trippel. Som oftast. En till vi känner att trippel 20 nej. Det är 5 så från Arjan. 4 ändar här är 6 fors. Det är inte omöjligt att höra. 5 på lång slätt. Nej, spåringen är som inne kommer nu 104 Lampjösta för efter Regnbolländan. Det är slätt skickligt. Nej, det kommer inte ner. Kanske affären är vad säger jag vet inte. Nej, nu fick han så inte gång vassa till. Ja, nu kör han bara 20 för jag har 8 för det lott efter och ni. Ja, där och ni igen. Det gör det så inte. 36. Han för jag att det jag tror inte. Jag ska du se det. Nej, det är inte kört. Nej. Men men då var det jag tror inte. Sen man ivas man ska visa på det bollen lite. det ger det inte. Nej, det ger han sig inte kär. Det hinner för högt upp. Fjörde, assignment man där, halvt rush. Ja, är vi gitan för att han och dubbel 16 där och ni. Ja, för touch och fjörde. Ja, okej. Det är som för högt. Så satt ni var ner. Jag satt ni var ner. Erik man där, 122. Nu ska han helst inte göra någon neckmar 6 på eller det tror jag på där. Nu ska här gärna lucka nästa för rock med här kommer ner och ända upp nu i häck. Ja, här så är han inne fors. Ja. Men här är vi ju så kallt då. Det är vant det tar det är uppe här. 21 och så där räcker han då. Så tar han då touch som ja. Det kan vi då. Det här som för undan för det. Nej, jag vet inte när. Nu har Bergård möjliga snoppat och sett det är viktigt. Ja, där. Sen det stål över Staffan och vis ner vill det säga. Ja. Men viktigt för Tyra kommer in just på vägen. 6 håll trusch efter. 6 håll trusch ja. Det var Bergård dama 63 och tog för han upp här. Och färran i slätch hade durstat det. Hade durst. Hade durst. Ja. Så ändrar han då på 16 lugga. Ja. Det skiljer ju själva. Nej, det gör inte det. Där är nära chans men där är det kört. Jag flyttar sig inte nu. Det är kanske ja, han ser säkert inte doppling friast ner. Nej. Och prövar liskan på och fick han. Och fick han. Ja, det var väldigt gott lucka. Hatta då som spelar. Jag tror på att vi har klarat det själva. Men som gör det där, Esmar gör det, Jon gör det. Jag är inte hända väl nog till. Det flyttar med näkron och de säljer så på landet här i och högre så är. Jag blir en omgång av flytta med ta det men allt det blir inte alltid tid. Och det är du nöjd till det. Ja. Men till resten så trycker man ner vid att ska kasta sin högre eller låta lutcentra det är kasta tekniken ut i kasten. Ja, det hade är svårare innan det lukar flytta sig inte. Men då ser man också att vi är inte bowling också. Ja. Det kastar inte så att nu kulorna lukar att det är en lätt som det manglar att fisken. Det är något ser mer du omställa kast shot alltså. Ja, helt säkert ja. Det är nog inte alls som du att det. Nej, och det är helt inte man vinner sån här kväll så och att jag gör det hemma men att göra det ice nu när pressar står som han säger gör det här. Ja. Flott. Ja, allt. Ja. Och man ser det bara vägen att det går någon också där. Ja. Kvar är. Nu för där 2-0 till en go Lashley va. Men vi saknar stadväck att sett vi har alla skåra tripplar alla tog in. Ja. Så tror jag 104 träcker också. Onka 100 försvarare finns det. Så man hickar efter. Så vi får ut i luften köra på någon. Snitten någon så är det lockt. Vi kallar det lockt. Neck för lockt till att. Hinner halvnaden low mitt i truschen. Ja, det är isn't lockt talk och vi skulle gärna gå fjärde så ganska på som singelspelare spelar där flest spelare ner om man för trusch och upp mot Rolf Fjärs ganska ja. Det rycker inte alltid här. Det känner kan komma igång vi alltså skorna så här så rockar vi att här för att kunna pressa där till att så väl spela. Nej, så väl spela där helt nu nej, det gör det inte. Och i alltid när jag hävde han och jag tycker det räcker att 20 till shot han ska bara få det hattna passa till
Han nog han som har det mest stabila kastet efter 20 talen i Ja, nu är Berger Reisen tripplan där. Nu må han rockna knappt. Nu har det kommit så mycket längt nyer, ja. Nu kör fjärde rätter. Ja, fjärde trippel 13 för fjärde efter det. Ja, det var inte kastat där, ja. Stora för detta skulder här va. Visst är Lars hetta Borstrasten så. Ja. Så vill riktigt vinna. Okej. Att det är inte bästa, nu är det bästa 11 det är som här rum och men Jo. Och att han 8-4 nu. Gör det ja. 16 eller 8 och så dubbel 16. Jag fick chansen där en på ille. Tog han inte. Man ser det snitten och här för en äggpullar och så här alltså. Ja, mer allt här. Ja. Det ska så lite tid så rätta den ner rätt. Ja. Men de släpper Berger så tror jag på där efter dom 16 så. Och kan gå från tecken. Han tar bäst på 16 men det kan inte lägga såna rakta meter. Ja. Alltså det var väldigt Berger och kastar som Berger. Så är för ett 20. Hinna syna. Negghelter ja. Och 6 2 tar stanta så upp att kastar han en på utanför dom 16. Han är uppe ett större problem vi hinner på illen och tar där kappa och mer. Det frejar ju nu. Och att så som man ska ta så sälja ut uppe. Ja. Och kväll spelar man på en annan nivå att man ska samsöda men jag vet att Berger skolt om man blockerar så själv så vill han helt till en fjärd. Okej. Det har vi snackat vi om själv. Ja. Så nu är jag kan nu. Så finger vi tar igång där snä men tar 8 att sätta här. Ja. Tar 8 att sätta här. Där lägger ut där snä så jag heter sett eja där från början ja. Ja, där har utläst nu är det Jauna och så är det allt upp igen. Ja. Ja, då som Jan-Erik han kastar otroligt stabilt. Jag alltid han en av dem som har det stabilaste kastet. Ja. 1-20 och det men till hatten som varierar en action och ölen är ofta. Ja. Han ska få där över här. Ja. Men det är alltid varit så att. Ja. Men hans Ivan nej Jan-Erik kastar en kast här han nästan bara beväger undrar. Ja. Det är väl det som gör det. Absolut. Ja. Ja. Det ser man ju. Det som Ja, det är gott stabilt kast. Ja. Men jag miste han så något längt ner men ja. Ja. Prövar här skifta där gånger så att det ja det är alltid det uppstägar i sätten allt. Ja, det verkar inte som kvar alltså det verkar inte som kvar kan på någon här spelar jag kvar ordentligt här som bara nej är för roll det vi spelar det verkar som där lighten och snäck bara bei på ner sen där nervös ganska jag vet inte. Ja, det långt det säga sett i dubbel det här var i spelaren här topp och samma sätt. Nej, det är inte ordentligt. Vi där så vitt det var det dubbeldesten inte för nya för sig på lär och vi där har haft 8 sätt på 16. Single till det vi det inte lager inte ja. Minns det var det med det var Peter ja. Det var sätt hade i single. Det hade inte helt och guys vi där var vi 112 vi samma distans. Ja, vi har haft hur lustiga åren vi får och det kör Peter är 144 det är nu och Jörgen 102 tror jag men alltså det är öliga Örvs att spela här uppe. Det är det. Ja, du rutin nu. Jag kör rutin nu att spela sen i kameran och jag som det är på samma måte som man vill chatta noll och så är det öliga Örvs att spela den här kapping. Ja. Och tror öliga Örvs ju en kapping att spela här att han för eller gå någon när höll lilla ångstarna och så spela här uppe. Det är helt facetta så att lägger man tar man spel på lägger man mest att det är en stor skjuts på så inne som visar det. Nej, man hade ser man inte att det är att han för såna fältet. Okej. Det är så eller inte mest där helt mest kameraman utan jag del set upp allt ja. Ja, men det man inte vet och ni vet. Man ska gå så då och locka det ut visst är det. Ja. Vad är det nu? Nu är det vi är vidare. Ja, här är kommer ner motor. Ja, för att triple 11 vi tror jag fjärs. Det är synd det är traditionellt. Det är det. Ja. Absolut. Dubbel 20 här.
Nej, tror ju först Berger. Trusch, han fer efter boll, tar skallan. Ja, så redan boll. Tar skallan gör. Han ska göra det, han gör det rätt, så spurning man färran. Oh. Han var nära snär. Han var öjla ner. Ja, Fjörland Simon. Ja. Här var man gänga upp från tek. Ja, det är viktigt. Det hade alltid spelare som kom så långt råknar vi. Jag tror inte på det fjärde Luch. Ja, ska man också. Ja. Det ska man. Han är Fjörland ner heller. Nej, han är inte någon ner. Nej. Anchen på den var ner här och Men så han för ett. det är true dubbelt lån. Han får ett sage han här men. Han är i crouchen han är inne här. Han får nog ett sage han räcker tror jag. Ja, helt säkert. Jag håller det han var ett sage han här och så då får han. Ja, det gick jag för. Här är han för bant och ända ner. Ja, det är för. Ja. Nej, men han är inte här. Så nu släpper in rätt. Att det nu ändar vi helt ner dubbel 1 till det. Första för det. Jag har en gång kvinna ända här nere. Ja. Och han är nervös, man ser det. Ja. Och Berger, han stretcher den på den här. Ja. Så han rycker ut han kastar det ger han alla tvåna. Och mer nervös han blir mer rycker han allt. Stora månader som man tycker att kastar till Jan Erik och Chaberche att det nästan så imis som det blir va. Ja. Han stretcher armen alla vid ögonen och stretcher till men det är ju han vet väl att du själv. Jo, det gör han. Han får nog bara störst alltså. Nej. Brukar evigt så jag vänjer det vi att nu jag kastar mata ska. Ja, det är det. Det är inte som teker ja och det är uppe jag tror ju så på Lund. Ja, det är ohorst. Ja, det är ohorst från all. Ja, det ja. Så vet inte om det nervar eller omstövnar eller vad det är. Väldrin. Ja, sen är det och hyggeliga ner. Det var här som så inte. Nej, jag spår över ner men det går inte träckt det där. Jag lagt den reja duchen. Det var inte som att det var först i det men luggar vi. Ja, det är det nog inte men. Alltså, jag är inne ner men det är ju också inte ner det. Det är inte nog. Nej, det är nog stejlt där. Det är äntligen räcker man nu heter fältet. Eller inte. Det är inte några var eller några så. Hvis du är nära nya helt tiden så kan du bruka det lägga på. Men kan nu. Nu har vi Janlag. Vi platt i här tar vi spelade där för några år så hade vi 2-4 pullar som maximum och så spelar man närmast boll han vinner så vi var lycka vi är här. Nu ligger vi här nu. Det kan vi få för några år sedan men det var nästan när vi ända och oj fly för några år sedan. Det kommer ju fyra så ofta långt. Nej. Vi halt inte. Jag kanske jag tänker på att det står i hackan där. Ska ske onkel det baka spelen. Ja nu. Vi tar stadvakar första under förskäll går. Ja, vi börjar ett Majbrit nej. Ja, vi börjar nej kvinnor lite när så då blir det inte där. Men här är en final man låter som rockni vi. Vi då sa om Johan Christian säger Johan tar tidsspel då tycker double distance. Det nu han kommer då först men då kommer han inte. Nej. Men alltså vi har haft några kappingar här som står i öliga. Jag tror inte 11 på eller 12 och i alla fall 11 var det 4 Ja, vi har haft 12 år det har vi 12 och Torsna Open och det var just det. Vi kör vi när någon med det där. Det är ganska gasen som du säger. Det är på en scen efter nutjar omstöver. Ja, det ger sig mun. Det ger sig mun. Ja, och det är en där som är packar vi. Ja. Alltså vi är uppsatt man börjar jag vet inte pratar mig om man börjar klockan 11. Ska det vara on by vägen. Ja. Det är bort du han ska du hus någon klockan nu. Ja. Ja, vi har nog inte upp och det ska spela klockan 11 igen. Det blir inte riktigt där. Ja, men det är inte det samma för alla, men det är ganska förklarar sig på att ungen ordentliga räkar nivå i det. Nej, du ska hålla nivå alla du backar ner och börjar bara för man står ju råd här på första nästan. Nej, också. Du kommer chatta visst du kickar från början och så ändar du och stan ju i kuppstem där. Jo, är Berger blir det som det heter.
Nu är det nere och 4-5. Här är det bara ni vi så. Shush! Det är väldigt vänta 4-5. Ja. Här finns så tribulation. Det är rummet säkert. Och färran dubbel 20 så är den här. Nu så är det knappt han det tror jag sätter träck. Nej. 4-4. Jag säger nu hela vänta 115. Vad är det som Berger släpper åter? Man säger man kan locka det. Atlas har lockat det. Ja. Per trippeln. Så 15. Och det är trippel 15. Och dubbel 5 Ja. efter ja. Och det syns du. Ja, det var ju akkurat det som han atläser. Ja, det var inte den atläsare. Ja, det var inte den atläsare. Han atläser en vanliga 15 och dubbel 20. Ja, han stäcker upp, han missar rytmen, allt möjligt. Ja. Berger ska ta det här nu, så det vunnit 3 set träck. Och Eisen är dubbel 5. Ja, han fick han. Jag vet att Berger damer dubbel 5. Jag vet själv att det är sin undan, men han damer. Det är sin av vann. Jag vill lägga ner Berger det är 20. Nu väntar Distrin Lucas. Han väntar ju hött nu till att ta 3 set träck. Øynefjord. Hotra. Han Låt oss Han satsa är på att det är sett över det. Alla så just skrifterna vet inte något nu. ja, nu börjar det bli mer urgent. Först Det sett närskast. till det är inte mer. 45. Øynefjord. Men lukar väl till öliga nekva skårer som det inte här i fjärde. Ja, för nekvart. För nekvart levererar för annan. Ja. Hotra. Det så jag där som jag med den där. 3 tror 24 tror det är Jag kör den där. det är själva kan repa med final. 45. Helt det som det ändå på final alltså. Nej, slett inte. Det ser helt själva Louis jag ska ner ner då. Oj. Nej, jag tror Alla inte tunga skårer. svinkar av det. Ja, det Kjetil. Ropa ena för så gånger en gå löta Ja. har den nästa gå kommer. Ska det vara ropa i vad säger Ja. sammanhängande goda scorer och det kommer ropa i. 45. så Hotra. Erik han är kanske de som spelar stadigt stabila ser. Ja, Ja. är det möjligt. Vad säger han nu här? Hotra 21. Så tatt vi så kör det gräs driver. Här jag tycker man Berger Han ska ner mot 30 där kommer han ja. kanske för ett bullbär eller så. Det kan jag gå. 105. Ja. Nej. Fors. Det är ju. Nej, hvis man är ikke tatt. bruker bullnegg, så skal man ikke gjøre det, men jeg Jag vet inte om man för bollen. Det sa att det ska Nej, rätt jag eller sa kom inte. rätt ut. Så en färs inte lucka nu. Nei, 108. Så vi ner till att 105. Erik Berger Hotra. För ett sund favorittallet. Ja. Dan. Så Bladjan och 2,5. 16. Nej, okej. 37. Det är en chubbo är. Ja, jag är färdig ner till 16 på ena vägen här. Men det är... Att forslera. Nu får han handa mig. Jan får han hit mig. Han bränt sig att den. Hatt hade jag personligt en bröllare affär efter 16, la trippel 16, 84, jag gått 16 och sen trippel för att få en Ja, chans. det är det. Men han bränt sig att Jan. Han manglar hästen ta bränna sig ända i tjej. Ja, han borde ha lastat. Hallå hej. Alltså här är vänt i hållning fullkomligen. Ja. Ja. Och här är ju chans att spela sig ner till en boll här Ja, ja. pressa och lägga mer Och press. en point. Oha, ja. Nu mot här vakna efter det här bara. Ja. Nu är det breakar som vi kallar det. Ja, akkurat. Här var ni Det utlägg. blir upp att tänka. Ja. Vad ska man break ut där Lucas som tutning med break tennis men det hävdar Absolut, ja. Kanske inte ta när man spelar set som är 25 och 20 på eller. nej.
Men hvis du har sett som är och Achan och här alla så är det större. Det är Oleg Svalja står att utning. Ja. Halta så Oj, utlägg tar. Ja. Fotbollsfans. Det kommer vi få några ordentliga goals efter i momentum. Ja, jag hoppas det. Det ser så även nu är det vaknande ordentligt och pressa in här. Ja. Øynefjörde. Kontra. Ja, nu vaknar där. Så det är till. Och sats på alla fyra vakna. Ja. Det har stått att säga. Får jag sätta jag får vust för en gång kvar vi kunde spela. Ja, ja. 25. Det var en sån boiler som hoppade ur Ja. till Berge här. Ja. Men mitt i sitt rum. Ja, hade man nog en. Hade kom fyra ganska tre för kast som vi inne på. Ja. Fotbollsrush. Trush. Men det är två pör som har spelat samman Ja. Det är ja, nog så länge. det är förstmakare på i flera år till Aida och några sig. Ja, det är det här va. Yes. Särskilt om man huxar om kvar man så spelar ner och Ja. Att man känner kvar station lite. Det är bra. Ja. Sjuk saker som om till för det men Nej. Øynefors. ja, här var hese på det det var spalt som fasta makare i flera år. Och kom det längt nästan allt. Nästan alla Ja. kappingar alltså. Ja. Det är ju här där är ju hästpörn kommer längt. Oj, Men det hade nu här rakt kommer igen. vi på och så runt det. Att här kommer akkurat in Ja, ja, det kom akkurat det stod om Ottfen och Jägvan alltid. Ja, Och också andra Boy och Christian, ja. Jag får det fjärde plats som gav akkurat till den där, ja. Då ska han även ta det rätt här. Så är det att Ja. Han är ner, men han färdar i 20. Han hade kunnat bruka hessa på. Ja, han tar klara. Då fick vi spänning och jag då. det blir ju mer spännande. Ja, Ja, vi ja. snackar ju om att det nog inte för att bli en dyster som ända 6-0. Nej, nej. Det är det helt inte. Det är det inte. Nej, det är det. Han är väl så jaunor som vi spott och kanske vi synte lagre Ja. stöj, men det är det. Det är så tungt att kvinka att han medeltal på 6 hålls uppåt. Det kött att lägga det golvet får en långning. Ja, Du ska alltid ha- det var du ska min alltid ha trusch alla tøyna. sammanhängande Alla tøyna trippelscore för att få det upp, ja. Det här var det kärn. Nej, vi manglar det. Hundra. Ska han så Ivan han som spelar tryggaste löten allt. Det är näka supplar nu. Några sätt en två sätt. Och fjärde. Hans Ivan är alltså uppsatt på att han vet han är alltså han är ganska han som huxar mest det med han spelar för så får Om det skall nu är finalen FM heter nu skalla. Ja. Fotbollsrush. Så Det var var ju- i bestäm näkar av Hesson för det har nu varit förra mästare i första singlen då det tycker jag. Och här är hur han inte Øynefjörde. I bestäm här är väl Nej, inte gammal då och Nej, annars okej. lite. Nej, i visst. Okej. Han var vi i topp nu men i Ja, bestäm han man är var väl- tre mästare. Ja, det är 26. han var där bara det Grönegar och Ja, Henning Jag kan och spela det. Nej. han var i toppen men Ja, ja. han inte han var förra mästare. Okej. Nej, så är det nu. Nej. Jan Erik har varit när vi live för han. Han var när vi, ja. Han i fjärde där snö och Ja, var sen finalen Single och- ja och han reg ut i en töttest var det Jack Motor här då. här och Jag där. menar att här är kort. Jo, det han vann förra tror jag. Fjärrusfinalen då, Han ja. vann förra tror jag och Jan har ett två match på hukt ett. Ja, han förde tror jag ett. Och han har ju match på i ödel sätt. Tappade förra tror jag. Ja. Han är också hävnen då. Ja. Men det här. Jo, det passar. Det här känns sig snäck. På spel till ödel. Trush. Vi har brukt doppelkappingen, alltså. Sista var det ju öppen till Ja. med doppelkappingen. Ja.
Jag har haft 4 kappingar. Det hade säkert pratat om, jag vet inte. Ja. Jag vet inte ordentligt vad månen ligger att det är för folk vi här det att vi har att i fjör kom folk vi till FM double som inte är det att det är amarskal 2000 män och 8 kvinnor. Ja. Ta hade vi fria till med det. Dobbel, Ja. Det var en öde länge där. Det blev en öliga länge där. Men det blev en där vi mer folk in i här. Alltså mer dashspelaren in i. Mer dashspelare. Ja, annars är det mer avskor. Ja, här är man inte mer avskor. Är neck folk vi hycker det som jag ångar det att säga samband med dash. Det är ganska folk som hittar smoke till dash så har så. Ja, är säkert nog, ja. Och vi då hade skor så du hycker efter och ner nu. Nej. Seiler hinner man 142. Alltså även när press över det nu till att göra och komma ner i mot. Tack att det sätt här så var det tomt att andra komma. 23, det är bara 22. En Erik Damar bättre fjörde än vet det, jag vet det men Ja. Man får det nästan upp på 20. ja. Han är ner. Det kör. Seiler hinner man 103. Det här kan sagt för en boll och konto så. Ja. För han trippel första boll så är det. Ja. Det första eller nästa. Ja. Hanta vi. Fyrfors. Det var nog synd det. Så vet han ju. Ja, och så trippel 5 bant vi så in. Nu jobb. Så Berger släpper åter. Berger Damar dubbel 8 väl, han vet det. Ja. Spårningen är om man sätter så utanför att det förstår. Han ska helst räka den första på. bollen. Den första, eller ska han någon. Ja. Eller innanför, ja, så kan han flyttas till på 4. Ja. Ja, så längt inom. Nej, han är släkt inte ner, han är längt väck. 4,5 rush är... Ja, tatter. Ja, kan finna sig en bra. Och sen topplatsen. Nej, det tycker vi inte. Det känns inte. För första topp. 24, 12. Oj. Nej. Att han så inte den som han spalade. Nej, han har sig en vanlig första och då ska han inte kasta här på det. Man ska väck från tripplet mer så vi känner Atlas här här. Hur spårningen Erik släpper och tackar då. Ska han göra nå. Nu har vi åter här med en låtrot som dubblar. Ja. Han smäcker nog i vatten. Ja, han tar på den. Ja. Jag vant jag smäcker nu alltså. Dubbel 3 är nog så neckrinkar i allt i dubbel 6. Kom igen. Jag vet att de damerna ser stanna låtrot. Han tar justera sig så i längs på några maten. Ja, behöver han behöver öle stabilt kasta sen bara fram. För kanske en ordentlig gusar. Ja, spänningen är absolut. Spänningen är näck med nerver då. Ja, tar det utan Ivan det måste ta upp det just. Shit. Fick han gå en trippel sista bullen där. Det är ofta delt. Jag släpper säga vid det sista bullen och få en trippel. Ta du själv så finns ju ordentligt putt och arna. Akkurat. Hinsten nästan hoppar nu för han 15 eller 20 eller. Kast för det första. Hinsten då huxa. Okej, nu får han lite och nu släpper ifrån och så får jag trippeln där första bullen eller så på. Så får man från att halva menar går i fall så. Ja, sen där. Jag den första trippeln och hinner bara för så in ja. Så första stäven sin jailer fulls. Straffa nog. Ja. Det är gott. Ja. Det är stora mål du skorar de 6 tror jag om du får trippeln den första bullen den sista bullen. Ja, det är som man menar ja, att för han sista så han ger neck mer. Ja. Alltså även han kort bara armar på höd han fick kontra för det så det ser det inte ut. Ja, det ser det inte ut där, ja. Det är en skåra som man ofta får. Ja, och det är det ja. Kommer flyer per set. Ja. Nu ska han nu har jag alla funnit upp så. Skifta ner rätt. Ja, alla funnit. Ska han skifta ner rätt. Ja, men här var det först under forskaren sen. Ja, men ända nu jag fans. Ta in det nej. Jag hade inte men jag i alla fall var ner. En så är det. Det är gott så 5 första på hade. Ja, så gott signal att jag var hinon att få inte få så det. Ja. Så ta pressar. Atterberger att den sista 60 då ja. Viktig han sista boll. Ja.
Vad gör han nu? Ja, han har bra chans, hade rätt. Ja, så 20. Så får han i strippen. Att så bra chans. Ja. 42, ja, det är väl 36. Ja, en dubbellassan här så är det där framme vid attor. Ja, vad är det? Ja, här hörde sig utlägg här. Ja. Det har åtta täckande sätt här. Ja, det var ett sätt som var nere 20 på lån. Ja. Eller en 20 eller Där ska så vitt. Ja, 20. Ja, så nu kvinka med allt under Sparkleopatras och tar spela. Shootar alltid Ja, och det- Mara Flow i Chatland. Ofta är det så att du kan spela shooter ta det gånger väl. Ja. 100. Och här är ingen av de som spelar som spelar sent alltså. Där Nej. spelar alla nog så jämnt tempo alltid. Ja. Så det passar väl till. 22. Passar väl till någon Ja, annan. att släppa halta kvar rytm som där vann vi spela. Det är ofta också ringt att det är en som kanske tar långt till pura Jordan men Jo, men det alltså man avskast är om hin spelar sent eller kött. helt säkert. Och du kan så är avska en spelare som spelar kött vi spelar sent själv. Ja. Driver han i tempo irriterar han Ja. och spelar på sån ting mot man. Som gör det, ja. Ja. Alltså du kan inte. Det rycker man som. Ja. Är avskast inte out. Nej. Trush. Men spelar du inte det som du vann vi spelar så avskar du till själva nice. Ja. Ja. Det är bättre eller värre det så. Ja, det är så det. Ja. Trush. Och är där är inte pressa här. Här skulle ha att sett här. Ja. Men där här var utlägge och kan leva. Ja. Ja, fick att kasta här. Annars sett här ja, han sa även skorar 104. Ja. Men det är viktigt, det är väldigt viktigt. Här är ganska för upp på han. 45. Jag säger det hela vägen 100 och 44. Här kan lucka. Jag vet inte vad gör det. Det manglar en ordentlig han utgång. Ja. Ja. För en handa väg näst. Det skilt inte ordentligt. En Visst, jag kan skåra 120 nu. 2 Ta vet du. 22 efter. Du nu inte. 22 efter. Ja. Alltså säger han alltid värre. Vad är sånt löjen? Ja. En fot. Ja. Det är svant. Jag kanske kan få det till 15, jag vet inte. Dubblat. Nej, jag vant inte. Jag vant en färdig säger. Men också att igen då. 22. Här är så garvar här är han också. Nej, han fick på nek. Han fick på nek. Oha. Men nu ständer en maver vid en lottrött och Ja, nu ständer han att det bara hinner sina tann. Jag vet inte det. Nej. Spurning om det. Han är ju alla inte där en lottrött att toppla. 22. Och Jan Erik klarar inte att lägga nocka press och att det här är mest där över. Han var här. 18 nu. Alltså här skulle bara spalt på 2-20-tal. Helt säkert. Han lockar där kvar i enaste minut. Han lockar och De vi får att få ut. ja, det är Alla trutcher doppeldister där får ut i avgörande sätt. Ja, det. Nu ständer Adam och Rockney. Uff, ja, nu får Hä? kanske inte så det bästa. Nej. Det är också Nu är det inte inte billigare. heller. Nu är det 23. spänning Ja, nu är det spänningen. Nu kan han som klarar att skåra 100-104 det ger alla munnen sätt. Ett sår skår Ja. kan gott. Det Jag ger alla munnen sätt. Ja. 41. Kanske det var helt ner. Han ser så dejliga och avskaver. Ja, han är rätt som dribblar. Komlig AC alltså. Ja. 41. Det är gott det här var det alltså. Metall i utskott i det. Han vill lugga rolig. Det är väldigt gott för hans även Ja. att det här var en som är så rolig. Att spela samman vid. Ja, det hans även är rulla spänt. Så man ser det ganska sjön, jag vet han Han spänt. är utan att klara men han ordentligt. Så som man ser man ser det ganska han så. 41. Han tar det viktigt på bilden så styr att där. Han skulle ta gärna få 100 eller här omkring för Henke Oj. 22. Att kan kosta. Att kan kosta dorst i sätt. Det kan kosta dorst. Där här var utlägge och tar av vunnit sen. Ja, här är 8 poäng. Här är 8 över. Skunta så kanske ankligt för Henke vid sista pullen här i allt. Han gänga hota gängas där. Men det är slöja man måste. Nej. Det är så fort. Han 100 nu så tycker vi där hemma. Oh. 41. Nu är det Spelar nummer 13 team. Ja, nu är det innanför. Ja.
Heiner är ju snär namnet alltså. Vi ser Berger sfära 100 han också så är det att trusa. Han ska gärna ha mer än 100. Mer än 108. Ja, släpper nog inte ner till alla där. Han klarar loss 26. Nu har han skorat på 62 i sätten ner. Han närmare att det giver han allt. Ja. Fyrdalsrush. Så är det nu. 21. Nej, bara nu det inte ska vara så ja. Det är jämnt än alltså. Det är smart en så kick så på det toppen. Och toppen. Oj. Ja, jag ser var längt väck. Och då sagt han. Jag ser var längt väck. Stanna inte va. Nej, det är väl stort lite Så så. det är alltså för så kan ta en hål och så där kan Berger. Ja, men en sån touchpunkt där. Ja, ett kör. Nej, skriver upp så jag hade just inte. Nu får det tror jag på det fjärde. Nu får det så jag kan klara det. Jag räknar med att han ändrar dubbel touch. Nej. Det är huxa sig om. Han har låtit hem. Vi får så ja. Vi får så ja. När? Det är inte väl snär. Yes. Ja, hänger Så var det 6-5. Han sa ju här för maxar i tvåmanslag. Ja, det var så här stort alltså. Ja. Det var en superspännande disk. Det spännande. Ja. Koppar var vi. Ganska stam bäst disk vi då så men Nej. Men tar visst du minns här för det 2-0. Ja. Så tyckte att den drog iväg. Ja. Det var 8 för 4-2. Ja. Och kommer det att ja. Så han koppar i tvärförna totalt beslutning. Ja. Ja, och jag hade där så det är type Y för att spela med Atlanta. Alltså Ivan kom Ja, han sa ju fick alltså träffen 140. Akkurat. Fin i kopp hem vi får 6-22. Och här är det luckar så. Ja, och här luckar han är sola säker. Han luckar för att 4 och sätt nu luckar han bena med för chans. Ja. Och så Ivan tog gas nätt här 16. Ja. Ja, men 4 och sätt luckar han bena med han släpper med. Ja. Jag vill snacka det. Sera stor antydning. Men hatta var så näst så är det sen där. Vi har en dist efter till finalen i Eimanslag Chamon och vi vill att vi har någon om en annan